Bengan Thorén, ordförande i LFF supporterklubb. Ni har, vad säger man, avslutning för säsongen här. Eller? Ja. Det kan man kalla det. Det är den årliga grejen vi har med ärtor och punch. Jajamän. Medlemmarna. Precis. Varför kommer det sig att det har blivit ärtor och punch? Ärtsoppa och punch kanske man säger. Ja, det är det att vi brukar alltid lägga det på en torsdag, va? Ja. Då passar den här maten väldigt bra. Det är tradition ute i fingerspetsarna. Ja, det är det. Absolut. Ni, varje år så utser ni LFFs bästa spelare. Ja, inte bästa utan som har gjort bra ifrån sig på många saker. Va? Ja. Okamrat och... Inte bara spelare eller prestationer? Nej, det är inget prestationspris alltså. Nej, okej. Okay. Och i år så blir det Conny Karlsson, målvakt. Ja, Conny är en trogen LFF-are. Han har ställt upp inför klubben i vått och tart. Mm. Och gjort det ända sedan han kom hit. Mm. Mm. Vad säger du om hans insatser i år som målvakt då? Du som brukar följa... Över förväntan. Jag var nog en av dem som var lite skeptisk när jag fick se att han stod i målet. Va? Ja. För jag visste inte att han hade varit målvakt från början. Va? Men han har gjort mycket, mycket bra. Ja. I en knipa där inte LFF hade någon målvakt heller. Mm. Så det har varit mycket bra. Mm. Många sätt med Conny. Kan du berätta lite om verksamheten här då för supporterklubben? Ja, det vi gör, vi har ju inte så mycket inkomster. Vi har våra medlemsavgifter och något annat kanske. Men det vi försöker, det har vi tagit ett beslut om, det är att hålla klubbhuset i skick. Va? För det kommer ju alla till del här, va? Ungdomar och seniorer. Och, så det är vi rädda om alltså. Vad har ni gjort i år då till exempel? Ja, vi har ju, Blad håller ju på och vi har varit med och gjort köket och trappen ner och så det, vi gör punktinsatser, jag har bra kontakt med Blad och så vi pratas vid. Ja, Blad är lite hustomte så för klubbhuset. Så vi pratas vid och sen pratar jag med de andra i styrelsen vad vi, ja, vad vi ska lägga pengar på. Och, så vi brukar alltid vara överens om hur vi ska göra. Va? Ja. Hur länge har ni drivit supporterklubben då? Ungefär? 10-12 år. 10-12 år. Mm. Hur kom det sig att den startade då, vet du det? Ja, jag vet det. Jag tror att det var Sten-Erik Malm i Uddevalla tidigare. Han kommer från Hunnebo. Mm. Han hade någon kontakt med Stanley då. Va? Och på det sättet började det. Ja. Så jag kom in och skötte räkenskaperna och började med, och så sen dras det ändå av och då blev jag som blev ordförande. Ja. Hur många medlemmar är ni? Ja, vi är cirka 130. 130 stycken? 130, ja. Det är bra. Ja. Mm. Kanon. Vad säger du om mötet här ikväll då? Ivar Karnerö har pratat för medlemmarna om säsongen. Det var ju trevligt och många som ställde frågor till Ivar. Och, alla är nöjda med Ivar. Han tycker han har gjort ett bra jobb. Mm. Vad är det som han har gjort som är bra då? Ja, det är ju placeringen i tabellen att börja med. Och så tror han är en fin människa och kan ta pojkarna på rätt sätt och så. Jag tror på Ivar. Han är en duktig pojke. Mm.